Jag känner Linus här, så i dagens video så ska vi bli musiker i Brewcaven i den nya uppdateringen. Det har kommit en ny uppdatering i Brewcaven där det bland annat, ja, alltså den största saken som har kommit är ju Brewcaven Records, tror jag det heter. Och vi verkar ha tur för att det är ingen som har claimat övervåningen här. Det verkar finnas två liksom sådana, det är nya apartments. Så här har Viola exempelvis claimat den här, kan vi gå in. Tror inte vi kan göra det, så det är tur. Då kan vi liksom klämma vår egen här. Jag tror man måste ha penthouse-sättet också för att kunna göra det. Inte riktigt säker hur det fungerar, men tror det är något sånt. Och det är då den här. Så vi klickar där. Sen span. Så spanar vi då Brewcaven Records. Och här har vi det. Men innan vi kollar in det här nu så tänker jag visa er några nya fordon. För jag vet om i alla fall två nya som har kommit. Och det är då första saken i alla fall är då nya vans som har kommit. Jag tror i alla fall att de här sakerna är nya liksom. Jag har inte sett de här. Och ja, det är den här saknar en dörr där bak. Ja, jag antar typ att man kan sitta där också om man vill. Och så kan man sen byta så här. Ja, så kan man liksom roleplay som ja, typ newscaster eller vad det heter. Sen kan vi byta. Här har vi snickare. Partybuss kanske. Inte säker. Och här har vi nu sen någon. Ingen aning vad det här är. Här har vi någon sån där typ rostig. Typ gammalt typ ska det se ut som. Och sen har vi den här vanligen. Så det här är den ja, vanen här då. Den är cool liksom. Ska vi prova att sitta bak? Jajamän, det går att sitta bak. Okej, okay, här också. Det verkar finnas fyra platser bak. Så fyra där är två eller tre här kanske. Och då går vi sen över till nya bussar som har kommit. Och det är en skolbuss som sen också har lite olika varianter. Jag antar att man kan sitta liksom överallt. Alltså det är, hela Brewcaven-servern hade i princip rymts här va, tror jag. Jag önskar typ, oh, man kan sitta bak också. Men jag önskar typ att man hade kunnat stå i den, men man faller rakt igenom bara. Men ska vi prova de nya varianterna då? Så är det skolbussen. Då kan vi liksom köra en skolbuss. Sen kan vi byta. Och då har vi en prison bus. Och så kan man då klicka här. Så dras sen sirenerna igång. Om vi klickar igen då. Då slås de av. Sen har vi en double decker. Det är sån här turistbuss. Som man kan köra turister i. Så vi kan liksom plocka upp folk här. Som liksom är från det Bloxburg eller något sånt. Och kör runt dem här. Och ja, men visa runt liksom. Sen har vi. Finns det någon mer? Ja, här är vi någon militärbuss kanske. Skulle jag gissa på. Ja, oh, men jag tänker så här, när vi tar och hoppar ut här och så går vi nog och kollar på Brewcaven Records där. Ja, men då är vi här i alla fall. Då är vi här. Då går vi in. Och här har vi liksom en hel inspelningsstudio. Här är vi mina sån här, ja, jag vet inte vad det är. Man får dem i alla fall typ om man är musiker. Och ja, det är så typ priser och sånt va. Här är vi sen en gitarr. Här kan vi sitta och sånt. Chillhörna, typ. Bord som man kan äta vid. Men ska vi då gå in till första här? Då har vi någon så här trummistudio. Eller ja, musikstudio liksom. Det, här kan man sjunga. Här kan man spela gitarr och elgitarr. Nej, det går ju inte att spela. Coolt. Okej. Här inne har vi någon typ, ja, där man spelar in röster kanske eller något sånt. Till filmer eller något sånt. Eller ja, spelar in när man sjunger och sånt. Sen, oh, vi kan gå in här också. Här är vi, ja, ett till sånt rum. Här finns en övervåning också. Den ska vi gå till. Jag tror man bara kan gå till den faktiskt. Eller ja, man borde väl bara ha tillgång till den om man bor högst upp va, tror jag. Så om jag hade köpt den som var länge ner, då hade vi inte haft det. Men okej, okay, här är vi något som man mixar med saker och sånt. Låter och melodier och sånt. Ja, samma här. Någon knapp där. Vad händer om vi klickade på den? Vänta, är det ändras det? What? Vänta. Vad är det här för lampor? Kan vi gå in här då? Det kan vi, men vad ska de menas? Okej. Okay. Ja, det kanske är typ att man börjar spela in. Här är vi då ett piano. Ska prova spela på pianot. Vänta, vad händer om vi... Wow, okej. Okay. Ja, det är olika sådana här melodier. Men det går inte att spela så här tyvärr. Alltså om vi tittar ut här ute. Vänta, är inte det min skolbuss? Eller min buss? Hallå, någon har tagit den. Vad du så håller på med. Det är borta, det är ju inte så tagit på riktigt. Alltså, oh my god. Vänta, registreringsskylten här då. Det är jag, det är ju min. Ja, den är till mataffären också. Ska vi köpa någon snack kanske sen vi drar upp på liksom övervåningen. Vi köper typ en... Oj, jag vill inte sitta där. Vi tar och köper en cola.
Här är vi det. Vi öppnar upp här. Tar en cola. Två stänger sådär. Och så går vi och betalar. Ah, livet i Brookhaven, alltså, det är trevligt. Det är riktigt trevligt. Men nu drar vi upp här i alla fall. Vänta, vi hade någon till här. Oh, okej, ett badrum. Eller ja, en toalett. Med skivor på som dekoration kanske. Sånt här. Men vänta, det måste finnas en hemlighet typ igenom här. Eller? Nej, okej, jag tror inte. En toalett i alla fall. Och ja, okej. Och då får vi se hur det... Oh, men det ser trevligt ut. Det ser riktigt trevligt ut. Här har vi ju en bubbelpool. Här är vi den här. Oh, okej. Den där var genom vars inlägg. Okej, vi hoppar över. Så. Och sen sådär. Ska vi prova att ta oss upp här. Vänta, kom igen. Kom igen. Yeah, sådär. Men här har vi i alla fall. Här har vi en massa typ drycker och sånt. Här har vi en bubbelpool. Här har vi bord som man kan sitta vid och chilla. Och titta ut liksom. Jättefin utsikt. Vi ser till grannen där borta och sånt. Och ja, bubbelpool har vi här. Som vi kan slå på. Inte ta fram stegen. Och så. Slå på bubbelpoolen och så. Vi kan ändra färger och sånt. Men jag tycker liksom mest om... Ja, vita är det. Det ser trevligt ut. Och riktigt fin utsikt härifrån också såklart. Det, vi ser liksom över hela Brookhaven. Vi ser bergen där borta. Vi ser stallet där borta. Vi ser polisstationen såklart. Vi ser motellet. Vi ser skylten där borta. Vi ser ända hit bort mot vägen som går upp. Vi ser det här. Vi ser husen där borta. Och, ja. Jag tycker vi hoppar ner och kollar vad tusan som pågår här. Vilken av de här är mina? Ingen av dem är mina. Det hade även kommit lite nya props. Och jag vet inte riktigt om jag har rätt nu eller inte. Ni får gärna skriva i kommentarerna ifall att det stämmer eller inte. Men jag tror att de här två gitarrerna exempelvis är nya. Jag har inte sett dem tidigare. Och det hör väl ihop liksom med musik och sånt. Så jag spanar in dem här och kollar. Ja, men nej, alltså, vi blev musiker på riktigt. Alltså. Är vi en elgitarr? Vi kan spela på. Yeah. Jag tycker mer om vanlig gitarr faktiskt. Jag tycker det låter trevligare. Jag upptäckte en sak. Om man tar fram propplådan här. Och sen gå in på den. Så har vi mer props här. Det här är inte ens vetat tror jag. Och här så ska vi ha typ två till props antar jag väl. Okej, vi kan inte använda det där. Men här. Okej, precis. Så där. Och så kan man då spela in trumset. Om man typ klickar. Okej. Det är så man får fram. Nu har vi sen ett piano här då. Sen kan vi spana in en gitarr som, ja men precis, den var ju ny, den höll jag i. Och elgitarren där också. Så det är de, och sen den och den. Det är de här fyra propsen som är nya tror jag. Ja men tack så mycket för att ni tittade på dagens video när jag tittat igenom den här uppdateringen i Brookhaven. Glöm inte bort att gilla videon, kommentera, prenumerera. Alltså där är vi inte med det så säger jag hej då.